tunna som vi har. Vi vet inte riktigt hur man gör faktiskt. Det står frisch och fass här. Ja. Betyder ja, det frisch och fass. Kolla här. Ja, ja men nu är det helt klart att på något sätt. Jag vet inte hur man gör. Kommer det stuff nu eller funkar det? Ja, nu. Aha. Nu då? Jag vet inte. Hur gör man det? Oh. Jag ser mycket frisch där. Ja, jag gör det. En del frisch. Jag antar att man måste ta bort den här pluppen på. På något sätt också. Men, vad kommer hända nu tror du? Jag vet inte. Jag är osäker på. Jag är extremt osäker på hur man gör det. Är det här en tysk skumgenerator? Ja, jag vet faktiskt inte. Jag har verkligen ingen aning. Jag vet inte heller. Vad är den här grejen till för egentligen? Den här, jag har aldrig förstått mig på det här. Nej, men det värsta som händer när man öppnar upp den där sen är att allting är på det här. Det är lite ordentligt. Det droppar liksom öl på ett golv här. Hur bra är det? Kan man liksom... Det är riktig öl för den här. Det är uppenbart att det är något fel för det kommer ingenting. Nej, precis. Det känns ju som att... Men det, här, fan, det finns ju manual. Oj. Turn the tap, pull the tap out, press the red button, push the rubber stopper right in. When the beer ceases to flow. Jaha. Ja, nu åkte den ner ju. Ja, visst. Nu, okay. Nu händer grejer här. Ja, så nu innebär detta att vi kan... Nej, trodde du ja. Oj! Trycker den ens in knappen nu, eller? Ja, visst. Ja. Det hade varit lite läskigt annars. Det blir väldigt mycket öl. Mycket skum gör den. Mm, brödigt. Jag har bara skum i min. Skål. Black lager beer. Mm. Jävlar. Den var väldigt black faktiskt. Det var den. Skål. Ja. Sen, ja, det droppar fortfarande. Ser jag. Man har en liten... Syns inte där nere, men... En liten pöl där nere sen. Kommer fint. Vi får omlokalisera den här. Ja, men fredag. Öl. Det blir bra.